Ja, då sitter jag här med Louise från Estrada. Ja, och ni ska spela på Ritz här ikväll. Mm. Precis, det är första gången vi är här och spelar i Örebro. Jättekul! Ja, ja, det är spännande. Det är väl alltid spännande med lite nya städer. Mm. Ja, alltså nu, vi åkte ju ut på vår första turné i somras. Och det var en ganska liten turné då. Så den här höstturnén har verkligen varit att få upptäcka Sverige liksom. Det har varit jättekul. Mm. Ja, det låter ju jättespännande. Nu håller ni på. Ni är ju mest kända för era collabs med diverse artister. Men om jag har förstått det rätt så håller ni på med lite eget material nu. Absolut. Ja, vi ska släppa album i, vad ska man säga, första halvåret av nästa år i alla fall. Vi vet inte riktigt exakt när den. Så kommer det en ny singel i januari som bara vi släpper då. Så då blir det inget samarbete denna gången. Ja, hur känns det nu då att ställa det här projektet på egna ben? För jag vet ju att ni har egna solokarriärer och grejer i grunden. Men hur känns det att ställa det här projektet på egna ben nu då? Ja, men det är jättekul. Vi har ju släppt två låtar själva innan också. Men det är ju väldigt roligt att släppa tillsammans med andra artister. För det blir liksom, man får verkligen dela alla roliga moments tillsammans liksom. Det blir ju väldigt kul. Sen har vi blivit väldigt nära vänner med dem som vi har släppt med och det blir ju extra kul. Men det är klart att det är en speciell känsla att släppa själv liksom. Att då stå på egna ben, det är jättekul. Vi är jättepeppade. Ja, vad tycker ni om lokalen här då? Det är jättefint. Alltså när vi kom in hit, vi var wow. Jättefint alltså. Jag hörde att det var någon slags, det är något badhus typ. Ja, det stämmer. Förr var det ett badhus. Jag har faktiskt badat här också. Ja, okej. Okay. Ja, det har varit, ja jag förstår, det har varit innan. Kul. Ja, så scenen där du kommer att stå, där var hopptornet som bakom. Jaha, vad roligt. Ja, nej men jättefin lokal. Verkligen. Ja, jaha, vad blir det för någonting ikväll då? Blir det eget eller blir det lite blandningar av? Det blir bara vår musik. Men det blir ju bara vi som kör. Eller bara jag som kommer sjunga då. Så att, jag brukar ofta be liksom publiken att ni får hjälpa till och sjunga. Liksom, för att jag brukar ju köra Sonny och Kims verser liksom, på mer för varandra. Men jag rappar inte. Liksom, så att det blir, man gör lite till sin egna version. Liksom, så. Men det är kul. Ja, ja men så blir det ju liksom. Ja, ja men det blir lite hits och det blir något nytt. Nej, vi hade tänkt att vi skulle börja köra vår nästa singel. Den heter Det svåraste. Vi tänkte att vi skulle börja köra den nu under höstturnén. Men vi hade inte hunnit ge klart den. Den blev klar bara för några veckor sedan. Liksom. Så att, nej, inte den tyvärr. Bara släppta låtar då. Ja, okej. Okay. Ja, men det finns ju några att välja på där också. Ja, exakt. Ja, vi kör ju alla låtar vi har släppt så att det blir ju typ en halvtimme liksom. Ja, nej men vad spännande. Någon hälsning till fansen? Ja, men alltså, vi älskar er. Alltså, vi hade inte kunnat göra det här utan er, så är det verkligen. Så jag hoppas att ni kommer ikväll och sjunger med oss. Det ska bli skitkul. Kul att få komma hit i Örebro också. Jag har ju bara varit här. Jag tror att min pappa bodde här när han var i några år, när han var liten. Så jag har varit här och hälsat på någon gång liksom, för att se stan. Men nu blir det en annan grej att komma hit och sjunga. Jättekul. Ja, jag önskar vi lycka till på spelningen ikväll. Tack så mycket. Tack.